välkomna upp. Tack. Kul att ni är här. Tack för att du fick komma hit. Vi ska börja med att prata med dig, Jakob Dexe. Vem är du? Jag är tidigare forskare, disputerade 2022 på KTH och RISE med en avhandling om transparensfrågor. Och nu har jag bytt spår lite grann, jobbar inte längre med samma frågor. Nej, du jobbar med andra viktiga frågor som där transparensen också är viktig. Det är sant. Du tar ju upp det här med transparensproblemet i din text, att förklara en algoritm, och att du lyfter upp frågan som jag tycker är väldigt intressant. För att när man pratar om AI-frågor så pratar man ofta, en viktig sak är transparens och etisk AI. Och sen är du inne och problematiserar lite grann och skriver att transparens är inte gott i sig självt. Berätta, vad menar du med det? Nej, men jag tycker man ska säga att det är ofta så att transparens ger goda saker. Men jag ska tycka att man ska se transparens som ett verktyg. Det är någonting man använder för att uppnå olika mål. Du kan använda transparens för att uppnå tillit. Du kan använda transparens för att uppnå ansvarsutkrävande. Men du behöver någonstans hitta en riktning på den informationen du tar fram. För någonstans handlar det också om att faktiskt skapa en transparens. Saker är inte transparenta i sig, utan du måste fortfarande kommunicera, du måste förklara, du måste ge information på vissa strukturerade sätt så att du kan uppnå de här målen. Jag tycker man ska se det som ett verktyg snarare än ett mål i sig självt. Man kan ju tänka sig att om jag som medborgare möter ett oriktigt beslut som Charlotta till exempel berättar om, och att det liksom på något sätt påverkar tilliten till offentliga Sverige så att säga. Och då kan, då, när man pratar med AI och liksom algoritmiskt beslutsfattande, så tänker man att bara man kan förklara hur det här beslutet är fattat, så är allt ändå ganska mycket bättre. Men hur enkelt är det egentligen att förklara det för någon? Hur en algoritm är uppbyggd. Kan man göra det? Ja, men det är klart man kan. Jag vet inte alltid om det behövs. Tänk på hur ChatGPT fungerar. Ni har ingen aning om att vilka källor som har använts. Vi kan inte sätta oss in i grunderna för hur den här algoritmen faktiskt fungerar. Det kan inte ens de som har byggt det. Men vi kan säga någonting om logiken bakom. Vi kan säga någonting om arkitekturen generellt, hur strukturen ser ut. Vi kan säga någonting om förväntade utfall, vilka saker som inte kan hända, vilka saker som kan hända och hur man kan använda det. Så vi kan säga saker om ett system som är ogenomträngligt och ändå skapa oss en förståelse för det. Men då behöver man återigen ha det här. Man behöver veta att det är ett verktyg. Man behöver veta vad man vill uppnå med när man förklarar saker. Och det gäller såklart den dumma algoritmen som den jättestora algoritmen. Och sen så avslutar du med att transparens och förklaringar är viktiga delar i lärandet. Men den levda erfarenheten kommer vara än viktigare. Vad menar du med det? Vi har levt liv allihopa. Vi har lärt oss hur vi hanterar andra människor. Vi har lärt oss vad en annan människas ansiktsuttryck betyder för oss och hur de mottar saker när vi säger. Och vi får feedback hela tiden i det mänskliga mötet. Vi har inte den intuitionen när det kommer till det digitala. Vi har svårt att se hur världen ser ut online. Och mycket av det som AI ställer på sin spets nu handlar om att vi behöver lära oss att leva med den här typen av teknik. Det har varit så med integritetsfrågor länge också. Vi måste veta hur data faktiskt sprids på internet så att vi kan ta beslut och vi kan leva med det och acceptera det. Så det kommer vara en levd erfarenhet att lära sig hantera AI. Men den känns ju lite orättvist riggad. För vi som individer har ju mycket sämre förutsättningar att förstå det. Det är sant. Hur löser vi det? Det vet jag inte. Mer kunskap. Ja, typ. Ja, man hoppas att folk faktiskt hoppas och kräver att folk förklarar mer. Och när det kommer till de offentliga institutionerna så har vi ju möjlighet att, alltså det finns ett annat ingångsvärde, det finns ansvarsutkrävande, det finns medborgarinflytande, det finns andra saker som vi kan som medborgare faktiskt kräva av de offentliga institutionerna som inte går på andra håll.